Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödeln som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen började vi lyfta fram den politiska dimensionen och de möjliga ekonomiska incitamenten för det som har byggt Sveriges rikedom genom åren. Allt till stor del hållits bakom ryggen på den röstande befolkningen. En vapentillverkning som pågått i flera hundra år och klarat oss från krig med egen tillverkning i vårt eget land. Vad vi gjorde under andra världskriget behöver vi inte gå in på i den här serien. Men jag tror de flesta börjar förstå hur Palmemordets mörkläggning nu börjar hamna och placeras i sin förljugna och folkbedragna kontext. Starka ekonomiska incitament som går att korrumpera inte bara personer utan ett helt land, när en konsekvens som ett svenskt statsministermord döljs och mörkläggs av starka ekonomiska krafter. Den klyftan som fortfarande är lika djup och blir mer förödande ju längre åren går mellan etablissemanget och befolkningen och som är helt förödande för en verklig demokrati. Som inneburit att en mediakår blivit politiska aktivister åt regeringsföreträdare och inte alls granskar makten åt folket, utan tvärtom. Som har bildat det kindpussande klägget som gör att makten aldrig granskas ordentligt och avslöjas på de sätt de ger sken av. Och jag hoppas att ingen längre tvivlar på att de konkreta hot som Martninger och Gillberg fick mot sig när de skulle tystas aldrig har varit mer talande för vad det var som låg bakom. Att det var en engångsföreteelse. Att det handlade om att Sverige skulle fortsätta vara ett rikt land. Men framför allt att ett avslöjande om mörkläggningen av mordet skulle innebära att förtroendet för det svenska rättssystemet skulle vara förödande i 100 år. Förstår ni hur specifika, direkta och korrekta som dessa detaljerade hot verkligen var? Även att hela bakgrunden till mörkläggningen skulle skaka det svenska samhället i grunden och förändra det. Vi försökte även folkbilda ytterligare i att hitta de rätta källorna, för att hitta mer viktig information att lägga till alla belägg för hur mörkläggningen väl fungerade. Exemplet med Vänsterpartiets Jan Svensson, som hoppade av kommissionsarbetet i protest, och även uppgifter från både Jan och Krantz om hur rätt ute de var i detaljerna de grävt fram. Att man med facit i hand mycket lättare, via bakvägen kan förstå vilka personer som är så pass engagerade, rakryggade och erfarna, att deras uppgifter går att använda och att gräva djupare i. Som avrundning denna gång kommer jag även att lyfta fram uppgifter från utredningsarbetet som kanske är det mest omvälvande av alla. De som blir lite mer personliga. Lite mer beskrivande i hur sjukt och genom korrupt vårt samhälle är. Med tanke på hur denna utredning har utvecklat sig genom åren och alla försök att i alla fall få uppmärksamhet för mitt utredningsarbete, så finns det många hårda nya livserfarenheter att lägga till erfarenheterna. Som tidigare uppgivits så har i princip alla de aktiva och inblandade i Palmemordet kontaktats i någon form eller diskuterats med på något sätt i något forum.
I flera fall har jag varit naiv och valt vilka jag trodde mer om och som stod på rätt sida sanningen. Flera av dessa nitar har jag redovisat under utredningens gång. Men det finns en person jag ännu inte avslöjat något om. Kanske för att det är den närmsta personen som även varit delaktig i att försöka få fram sanningen, men kanske också den personen som jag hoppats in i det sista på skulle kunna hjälpa till att få fram sanningen i en bredare kontext i Sverige. Men för att använda ett vedertaget begrepp har jag nog ännu en gång varit för naiv i mitt sanningssökande. Denna erfarenhet, trots den upplevda kniven i ryggen, väljer jag nu att dela med mig av, för att jag tror att det får bli en del av beskrivningen av samtiden för hur sjukt vårt land är just nu. Kanske också för att få hjälp med att förstå hur sjukt. Och då har jag blivit hotad, förnedrad, idiotförklarad, hånad, anklagad för att vara landsförrädare och så vidare. Det finns också en möjlighet att vi kanske kan ringa in ett möjligt politiskt strategiskt händelseförlopp, men också spekulera om vad det har för innebörd för framtiden om sanningen kommer att komma fram någon gång. Personen är verkligen ingen duvunge i Palmemordssammanhang och har själv ägnat många år att försöka gräva i materialet, debattera, medverka i flera tv-sammanhang och även att försöka kontakta vittnen direkt. Jag talar förstås om författaren och kronikören Lena Andersson. Lena som i både böcker och mediasammanhang har uttalat sig skarpt om hur otroligt viktigt det är att sanningen kommer fram om mordet. Hur Sverige fortfarande är så trasigt beroende på det ouppklarade mordet. Så om Lena verkligen har, eller har haft en sanningssökande inställning och ambition, får andra gärna hjälpa mig med att tolka. Som flera minns har jag verkligen hyllat Lena tidigare i en debatt, när hon verkligen tryckte till Axberger på scen. När Axberger på sitt härskartekniska översittarsätt predikade att vittnet Delsbon inte alls såg något möte innan skotten. Trots att det finns ett konkret och sakligt vittnesmål om det, som till och med förankrat i att Delsbon till och med kan placera alla personerna sinsemellan och hur de står. Med den utgångspunkten vill jag i denna del verkligen försöka beskriva den känslan jag har av att bli stucken i ryggen och att någon sedan vrider om kniven av en person som jag i grunden respekterar och har, i mitt tycke, gemensamma erfarenheter och upplevelser med, som gör att detta känns extra tungt att skriva om och lyfta fram. Vi kan ju bara lyssna på hur Lena själv beskriver det med Delsbons uppgifter, så konkret det kan bli. Det är framförallt en taxichaufför som sitter väldigt bra till. Han berättar ganska exakt en timme efter mordet, vilket ju är väldigt värdefullt att det är så nära inpå. Han säger spontant, jag har vittnesprotokollet här. Han tittar åt vänster och ser 3 personer, ett par och en man, stå och samtala med varandra i korsningen Sveavägen-Tunnelgatan. Och han vet inte om att det ska hända ett mord här inom några sekunder, så att man är inte uppmärksam på det sättet. Men det är det han spontant omedelbart säger. Jag tänker att sådana där perceptioner är ganska intressanta, för vi har ganska bra uppfattning om hur människor står i förhållande till varandra. Vi vet ganska väl hur vi ska tolka kroppspositioner och sådana saker. Det spelar ingen roll om vi uppfattar något i ögonvrån egentligen. Har man tänkt det där så har man tänkt det. Då har man sett någonting. Och jag tycker att det är liksom perceptioner av det slaget som är att man ser inte riktigt fel på sånt. Och man får just en sån där bild av att men de där 3 i sällskap, då är det någonting med den här konstellationen som sticker ut på det sättet. Och jag tror att kanske inte att det är fel då. Vi har ju på något sätt länge levt i lite grann sådär relativistiska tider. Att men det kan vara så, det kan vara så, allt kan vara sant samtidigt. Men när det gäller mord så vet vi, och polisarbete så vet vi att en person kan inte vara på 2 ställen samtidigt. Och funkar det med logik och det fungerar med empiri och att sätta ihop fakta på bästa sätt. Välresonerat och insiktsfullt av Lena.
Och innan vi går vidare så är det som vanligt konkreta och sakliga uppgifter som ska stå i fokus. Det här är inte menat som en snyftande offerkofta historia för att vinna några sympatipoäng, utan mer beskriva ett händelseförlopp som är relevant för utredningsarbetet och kanske en nyttig läxa för mig i hur jag själv blivit blåst, utnyttjad och förnedrad under resans gång. Med en delad skam kan de erfarenhetsmässiga lärdomarna ändå vara utvecklande i livet, och utan att fastna i privata omständigheter så har jag en hel del sådana erfarenheter i livet redan. Men försök se innehållet, agerandet och det tidsmässiga händelseförloppet som vanligt, så kommer ni säkert också att kunna ta till er av den metodik som legat till grund för det mesta i detta utredningsarbete och slippa gå på nitar själva i framtiden. Jag menar som sagt att det kan ses som ett uttryck för en samtid vi lever i och som säger en hel del om Sverige och sanningen i kontexten av effekterna kring Palmemordet som fortfarande påverkar vårt samhällsklimat. Jag hoppas också i någon form få återkoppling från andra kring detta och möjligtvis förklaringar på vad jag har varit med om. Kanske till och med tips om när jag borde fattat bättre och belysa min amatörnaivitet och ringa erfarenhet av etablissemangsrepresentanter. För att börja någonstans i denna redogörelse så kan vi bara beskriva konkret i vad och hur länge som Lena har grävt i genom åren när det gäller Palmemordet. Vi börjar med vad Lena själv skriver om i sin bok Förnuft och högmod, som släpptes redan 2011, där hon i ett kapitel beskriver sina tankar om vad som hände vid mordplatsen på Sveavägen. Elementär induktion. Så länge det var en otänkbar tanke att Gud inte fanns nådde man andra svar på sina frågor än den dag ateismens hypotes formulerades. Så länge den enda tillåtna tanken var att jorden var medelpunkten runt vilken allt kretsade var man tvungen att tolka sina observationer annorlunda än den dag heliocentrismens hypotes formulerades. Men oavsett premiss ser människan till att göra svaren logiska och rimliga utifrån grundantagandet. Det blir dock olika svar. I den sekulära tillvaron finns liknande dogmer. I modern tid har en sådan präglat en av världens största polisutredningar och resulterat i de slutledningar som går att nå med den. Utifrån antagandet att Lisbeth Palme talar sanning och inte skulle kunna göra något annat kan man bara komma fram till att Christer Pettersson är Olof Palmes mördare, eftersom hon pekat ut honom. Med den premissen är mordet löst. Men mordet på statsminister Olof Palme fredagen den 28 februari 1986 klockan 23:21 förblir en gåta. Detta trots att utsikterna borde varit goda. En upplyst stadsgata mitt i Stockholm, gott om vittnen, polis larmades omedelbart. Gåtan skulle kunna bero på att mordet definitionsmässigt är omöjligt att klara upp med det grundantagande som utredningen har vilat på. Att Lisbeth Palme berättat allt så som det skedde, att hon var ett bra vittne, att hon velat se mordet löst. Låt oss göra tankeexperimentet att det förhåller sig tvärtom i alla tre avseenden. Det är inte särskilt långsökt eftersom vittnesuppgifterna från mordplatsen återger ett annat skeende än det hon skildrat. För resonemangets och sanningens skull prövar vi att befria oss från tankeknuten som bundit ärendet i 25 år och ser vad som händer. De rena faktauppgifterna i det följande kommer från Gunnar Walls bok Mordgåtan Olof Palme från 2010. En på förhörsprotokoll och arkivmaterial grundad genomgång av de otaliga spår, stickspår, hypoteser och politiska aspekter som funnits i utredningen. De personer som bevittnar händelserna minuterna och sekunderna före mordet ger i tidiga förhör uppgifter som talar för att det funnits en längre kontakt mellan paret Palme och gärningsmannen innan den skjuter. Ett femte vittne ger en tidsangivelse som stödjer att ett möte på 30-40 sekunder bör ha ägt rum just före mordet. Vittnet Cecilia A sitter i baksätet i en bil på väg norrut. Just före mordet ser hon paret Palme och den blivande gärningsmannen stå vid annonsspelaren snett norr om Dekorima och sedan snedda tillsammans in mot mitten av trottoaren. Hon uppfattar de tre som ett sällskap. Taxichauffören Anders Dom har då redan en stund från sin position vid rödljusen i riktning söderut sett tre personer stå mitt emot varandra vid annonsspelaren. En timme efter mordet berättar han otvetydigt i polisförhör att han sett ett par stå med ryggen mot gatan och en ensam person med ryggen mot husen.
Paret Palme och gärningsmannen står alltså vända mot varandra och ser ut att vara inbegripna i samtal just innan taxichauffören får grönt ljus, flyttar uppmärksamheten till sin körning och hör skottet. Vittnet Inge M sitter i en parkerad bil på Tunnelgatan på andra sidan Sveavägen med full uppsikt över mordplatsen och viss uppmärksamhet på mannen som han säger står och trampar vid Dekorimas avfasning minuterna före mordet. Inge M är fragmentarisk och tvehågsen men förnimmer starkt att han sett något relevant vid annonsspelaren som han inte kommer på vad det är. Vittnet Anders B går strax bakom paret Palme på Sveavägens trottoar. I förhör på mordnatten säger han att han innan mordet sker har gjort sig en uppfattning om paret och gärningsmannen som ett sällskap om 3. Han tänker att den som går i mitten, Olof Palme, är en kvinna, då det ser ut som att mannen längst till vänster, den blivande mördaren, håller armen om personen i mitten. Anders B uppskattar sträckan de går så till minst 5 meter och att de verkar avspända. Detta plus den fysiska närheten inger honom känslan att de är i sällskap. En revolver till hälften lyft och redo bakom Olof Palmes rygg ser förmodligen från Anders B:s avstånd ut som en mans hand vilande på en ländrygg, varpå hans hjärna kodar denna rygg som tillhörig en kvinna. Mycket specifika synintryck krävs för att alstra känslan av att 3 personer är i sällskap och småpratar. Hjärnan får inte den idén utan en särskild sorts stimuli. Dessa stimuli formas inte av det händelseförlopp Lisbeth återgett, enligt vilket inte finns någon kontakt alls mellan gärningsmannen och paret Palme. Promenerande Sveavägen norrut kommer vittnet Nicola F och lägger vid nummer 44 märke till att det är statsministern han möter. Han bedömer att de går ungefär lika fort åt varsitt håll. Ändå hinner Nicola F gå 150 meter innan han hör skottet vid Bonnierhuset, Sveavägen 56, medan paret Palme bara hunnit 80 meter, sträckan som återstår fram till Tunnelgatan. Här finns den tid som behövs för det bevittnade mötet vid annonsspelaren mellan Olof Palme och hans baneman. Dessa 5 vittnen har alla behövt avfärdas för att Lisbeths skildring ska stämma. Vittnet Anders B liksom eventuellt Cecilia har avvisats som alkoholpåverkade vid tillfället. Hur de 3 nyktra vittnena bortförklarats är mer oklart. Lisbeth Palmes återgivning av händelseförloppet strax före mordet upphäver 5 personers observationer, 5 personer som saknar anledning att omtolka eller uppfatta saken på ett annat sätt än så som det har utspelat sig. Medvetandet kan spela oss spratt, men att samtliga 5 skulle falla offer för synvillor och felaktiga intryck, vilka alla pekar mot någon form av samtal eller konfrontation före skotten, ter sig osannolikt. Även om kontakten mellan gärningsmannen och paret varit kortare eller mindre omfattande än vittnena uppger har Lisbeth Palme lika fullt undanhållit den. För att Lisbeths historia ska stämma måste 5 vittnen ha helt fel. Ifall ett enda av vittnena har det minsta rätt döljer hon vad som föregått skotten. Lisbeth Palme är närmast händelseförloppet och den som naturligen uppfattar det klarast. Men hon är också den som har störst orsak att dölja vad som egentligen händer. Självklart inte för att hon är inblandad eller något sådant nonsens. Människor undanhåller fakta av helt andra skäl. De gör det av skräck, skam, fruktan och social prägling. De döljer händelser för säkerhets skull och för obehaget inför tanken att generande bisaker kan uppdagas när huvudsaker rullas upp. Rädslan för att de egna barnen eller man själv kan vara hotade räcker också för att avstå från sanningen. Det finns fler skäl att ljuga i den här världen än det finns att tala sanning. För en statsministerfru föreställer jag mig att minsta oro för att makens statsmannarykte ska solkas eller att det som utspelat sig just före mordet blir svårt att förklara för svenska folket är tillräcklig för att reflexmässigt välja tystnaden. Om de 5 vittnenas uppgifter äger ett uns av riktighet sker alltså något strax före mordet som Lisbeth Palme finner omöjligt att berätta om, därför att det är hotfullt, genant eller potentiellt befläckande. Det kan vara en missbedömning från hennes sida, en överdriven säkerhetsåtgärd, en felaktig spekulation om konsekvenserna. Men när beslutet är fattat, vilket måste göras snabbt och mitt i hennes livs mest traumatiska situation,
tvingas hon hålla fast vid det för all framtid. Att senare ändra sig och berätta som det vore gränslöst genant. Hennes skäl och bedömningsgrunder kan vara triviala eller tungt vägande. När hon väl bestämt sig för att tiga måste hon förbli tyst. Det här skulle innebära att hon sett in i gärningsmannens ansikte under 30-40 sekunder och hört honom prata. Kanske vet hon vem han är, känner till hans namn. Det verkar inte troligt att Olof Palme släpper någon så nära in på sig som vittnesuppgifterna gjort gällande, som han inte känner till eller som är ombud för någon han känner. Alternativt tvingar personen till sig denna sällskapsliknande kontakt. Den torde i så fall vara ytterst skrämmande för makarna Palme. Även detta bedömer Lisbeth, om så är fallet, att hon inte bör och kan berätta om. Lisbeth Palmes beteende åren efter mordet har varit synnerligen märkligt. Den motsträviga inställningen till polis och rättsväsende, det kategoriska utpekandet av Christer Pettersson, den kompromisslösa hållningen, oviljan att samarbeta och det synbara ointresset av att lösa mordet. Hon har varit stingslig, kitslig, sluten och ständigt förorättad. Den som döljer viktiga ting och vet om det har en benägenhet att bli överspänd och djupt kränkt som försvar. När hon får frågor om mordet i media blir hon än idag alldeles stel. Det måste inte enbart bero på chocken och traumat. Lögner är besvärliga. Man tappar orienteringen i vad som är väsentligt och ger för mycket detaljer samtidigt som man är diffus om de relevanta detaljerna. Fram till dess man inser att det säkraste är att tala så lite som möjligt broderar man och snickrar, stryker under, blir orolig att inte bli trodd och stryker under lite till, betonar ovidkommande saker. Lisbeth Palme framhåller med eftertryck och på ett apart sätt att hennes yrke som psykolog gör henne speciellt lämpad att kyligt bedöma ett för henne fruktansvärt skeende. Eftersom hon, enligt mitt resonemang, är förhindrad att berätta vad hon iakttagit måste hon övertyga oss extra mycket att hon är rustad att göra iakttagelser. Den som bara rakt upp och ner återger vad som hänt behöver inte påminna om sin duglighet. En sådan person visar att hon är observant. Hon hävdar inte att hon är det. Lisbeth Palme ger under den första tiden efter mordet flera skiftande vittnesmål om gärningsmannens utseende och klädsel. Under våren 1986 säger hon att mördaren har en vit överläpp, en ljus platt överläpp, ljus blick, markerade kindknotor. Det hela är mycket detaljerat och låter som beskrivningen av en bild man studerat noga och i lugn och ro. Det låter som fantombilden. Eftersom Lisbeth ändå inte, enligt min tes, kan tala om vad som hänt utan putsar på sin diktade historia ändras den och förbättras allt eftersom, så som det blir när man hittar på. Vid konfrontationen med Christer Pettersson i december 1988 säger Lisbeth Palme inte bara det ser man vem som är alkoholist, vilket är nog så avslöjande. Hon säger också, han stämmer med min beskrivning. Det är alltså inte iakttagelserna vid brottsplatsen han stämmer med, för dem har det aldrig varit tal om att yppa, utan med den påhittade beskrivningen. Lisbeth Palmes krav att ingen skulle se hennes ansikte vid konfrontationen eller filma henne vid tillfället är även det mycket talande. Det är svårt att trovärdigt styra ansiktsmusklerna när man genom en ursprunglig osanning i allt som följer tvingas till skådespeleri, varför det finns goda skäl för henne att vara försiktig. Hennes stränghet och krav skapar distans och respektfull rädsla hos poliser och jurister. Något som är till fördel när hon ska klara att härbärgera allt detta och undvika misstag. För att gå i land med det är det klokast att hålla folk på avstånd och delta så lite som möjligt. Lisbeth Palme har inte varit med vid en enda rekonstruktion på brottsplatsen. Frågan varför paret Palme går över Sveavägen är väsentlig i sammanhanget. I tingsrätten undrar åklagare Helin om de hade tänkt promenera hela vägen hem. Lisbeth svarar ja. Den som ämnar gå raka spåret till Gamla stan från Sveavägen håller sig på den västra sidan. Men det gör inte statsministern och hans hustru. De korsar gatan. Brukade paret Palme promenera hem genom Stockholm nattetid? Jag vet inte om Lisbeth fått den frågan. Det borde hon.
Min bedömning är att det finns en kategori människor som gärna promenerar fast de kan ta tunnelbanan och en annan kategori som aldrig skulle promenera om de kan välja bekvämare färdmedel. Flertalet människor tillhör den senare kategorin. Och även de mest promenadbenägna hämmas i sin iver av kyla, mörker och skränande människor runt omkring. Denna löningsfredag led mot sitt slut. Det var sent. Det var mörkt och kallt och Olof Palme hade vid 2 kända tillfällen samma dag visat oro inför omgivningen. Dels när han avböjde att bli fotograferad vid fönstret på sitt arbetsrum med motiveringen nej. Ingen vet vad som finns där ute. Dels när ljuset plötsligt släcktes in i butiken bredvid biografen medan Olof och Lisbeth stod och pratade med sonen Mårten efter filmen. Enligt Mårten tittade han olustigt in i butiken som för att se om det var någon där. Trots denna nervositet bestämmer sig paret Palme för att promenera 2 kilometer i vinternatten genom en stad av berusade helgfirare. När de nu ändå gör det är det helt ologiskt att byta trottoar. Varför går de över gatan? Lisbeth har förklarat det med att hon ville titta i en klädaffär. Sari, troligen indisk. Det är inte fullständigt otänkbart att en kvinna mitt i natten i 6-gradig kyla och 3,5 sekundmeters vind får med sig sin make på att krångla sig över en bred, ogästvänlig aveny för att under några ögonblick jag gick fram till fönstret lite hastigt, säger Lisbeth i rätten, titta på kläder i ett skyltfönster. Inte ett alldeles otänkbart beteende, men nära nog. Och det är en långt ifrån nöjaktig förklaring till varför paret Palme går över gatan. Att titta på kläder i fönstret till stängda affärer, när det därtill kräver viss möda, förutsätter ett stort klädintresse. Hade Lisbeth Palme vid den här tiden ett stort klädintresse? Hade hon någonsin setts i färggranna tiger och paljetter? Det kan emellertid inte uteslutas att det hon säger stämmer. Att hon senare påstår sig bara ha tittat lite hastigt kunde i så fall bero på att hon inte vill framstå som ytlig och fåfäng. Men om det istället utspelar sig någon form av avtalat möte vid Tunnelgatan måste Lisbeth Palme efter mordet titta på en orsak till varför de gör detta i övrigt omotiverade sidbyte. En klädbutik blir då mycket lämplig. Ifall det verkar för magstarkt att tänka sig att mötet vid annonsspelaren var avtalat, snarare oplanerat och överrumplande, återstår stötesten med Lisbeths fönstershoppande mitt i natten. Var den ivern verkligen stor nog för att föra paret över gatan? Varför korsar de Sveavägen? Det orimliga däri pekar mot ett avtalat möte som hon av någon anledning inte kan berätta om. Från klädbutiken fram till skotten är Lisbeths beskrivning av händelseförloppet ytterst torftig, konstaterar Gunnar Wall i sin bok. Hon ger få om några observationer från de sista 100 meterna. Efter detta tomrum är, enligt hennes egen utsago, det första hon säger att det är skrämmande med barnens smällare. Då har hon hört skottet. Det är en lång mening att uttala när man uppger sig gå arm i arm med, vilket vittnen inte stödjer, fått ett dödande skott genom ryggraden. Det hinner man inte. Men eftersom Lisbeth, enligt min tes, ändå till stora delar måste fabricera detta skeende kan hon lika gärna hävda att skottljudet får henne tala om smällare. Vittnet Lars J. inne i gränden hör henne efter första skottet ropa: "Nej, vad gör du?" Eller "Hjälp, vad gör du?" Ifall hon har ropat så, är det riktat till Olof eller till gärningsmannen. Det går inte att avgöra av utropets innehåll. Om det är riktat till gärningsmannen antyder inte bara att hon är medveten om hans närvaro bredvid Olof utan att den också i någon mån är accepterad. Om utropet är till Olof tyder det antingen på att hon är helt omedveten om att en person gått nära dem eller att han gått där så fredligt att hon inte kan tänka sig att han har del i att Olof plötsligt faller. Det verkar otroligt konstigt att en människa skulle kunna komma så nära Olof Palme utan att Lisbeth märker något alls. En statsminister och hans hustru måste förstås alltid vara mycket vaksamma på omgivningen. Att gärningsmannen målmedvetet skjuter även mot Lisbeth pekar mot att ett möte har ägt rum. Det är en påtaglig extra risk för honom att stanna kvar en tid det tar att sikta och avlossa ytterligare ett skott. Men han bedömer att han måste det.
Om han varit så osynlig för Lisbeth Palme fram till skottet som hon påstår borde han vara varse det och inte ödsla flykttid, kraft och mental uppladdning på att döda en person till. Den som avrättar Olof Palme med i det närmaste ett nackskott är ute specifikt efter statsministern. Ser han sig nödgad att samtidigt döda även hans hustru torde det bero på att han just stått ansikte mot ansikte med henne. Som ni förstår så är Lenas fokus helt inriktat på den man som paret Palme har pratat med innan skotten föll. Det här har varit kärnan i Lenas kritik genom åren, där uppgifter från många vittnen inte kan stämma med Lisbeths berättelse om vad som hände. Något som Lena så sent som i inledningen i Borgnäs bok även understryker när det gäller vad Lisbeth har uppgett i förhör. Till denna beskrivning av vad som hände på mordkvällen innan skotten har även Anna Hages uppgifter och till och med skiss framkommit sedan dess, som stärker mötesscenariot ytterligare. Det var för övrigt i Hages bok 30 år av tystnad, som kom 2018, där vi kunde läsa Lenas brev till Hage om att hon ville ha kontakt för att utreda vidare. Till saken hör att jag efter att ha hört hur kritisk Lena var till uppgifterna om mötet och våra samstämmiga uppfattningar om vad som hände innan skotten, hörde av mig till Lena på ett erbjudande sätt och delade med mig av min utredning redan i början av 2022. Bara någon månader efter att jag börjat gräva. Och jag blev ännu mer uppmuntrad när Lena verkligen gick på, i en artikel i mars 2022, där hon menade att svaret kring mordet kan finnas i en konspirationsteori och att stämpla alla som inte följer manus. Med det är inte lösningen. Vi läser när Lena kritiserar Axberger, där han ger sig på den nedtystade åklagaren i sin tillrättaläggande smutsiga sagobok. Det som ägde rum vid den famösa pressträffen i juni 2020 då Stig Engström presenterades som statsministermördare beskrivs som en skandal större än allt som tidigare hade skett i mordutredningen, vilket inte vill säga lite. Villospår, rättsövergrepp, myndigheter i öppen konflikt, smuggling, privatspanande politiker, kriminella polischefer och så vidare. Efter åren av små och stora katastrofer i statsministermordets spår trodde man inte att det skulle kunna bli värre. Men det överträffades efter 34 år när en av riksåklagaren förordnade ämbetsman, utan bevis och med regeringens tysta bifall, sänkte en postum över en sedan decennier avliden människa. Det var den svenska rättsstatens slutliga kapitulation inför ett statsministermord den varken förmått förebygga eller utreda. Åklagaren Christer Petersson bortsåg från plikten att beakta sådant som talade till den misstänktes fördel. En del av det han sa var dessutom hårdvinklat, ibland direkt fel. Kunskapsmässigt hade utredarna för att nå sitt mål slagit in på icke-falsifierbaras väg, som rättsligt sett inte är farbar. De utgick från det de skulle bevisa istället för att bevisa det. Det är en gåta, summerar Axberger, varför mordutredningen avslutades så osakligt, förnuftsvidrigt och laglöst. Orden är värda att upprepa, ty de är oerhörda, osakligt, förnuftsvidrigt och laglöst. Hur är det möjligt att det i demokratins Sverige går att komma undan med det? Och att sedan i de snåla förklaringar som gavs unna sig en ära av arrogans? Varför tillåts den ytterst ansvariga, riksåklagaren Petra Lund, att två sina händer och efteråt knappt befatta sig med ärendet? Hur kan hon inte ha något som helst att säga om ett osakligt, förnuftsvidrigt och laglöst förfarande när landets svåraste, viktigaste och mest traumatiska mordutredning avslutas med ett rättsövergrepp? Hur kommer det sig att medborgare som skriver omsorgsfullt underbyggda inlagor till åklagarämbetet om oriktigheten i det skedda möts av en kompakt mur av maktfullkomlighet? Vad krävs egentligen? Justitieombudsmannens vidräkning med hanteringen i fjol renderade ingenting mer än slappa fraser av typen "det får stå för honom". Axbergers bok lär inte heller leda till något, eftersom vi är apatiska inför problemets kärna. Vi begriper inte oss själva eller vårt land. Om de ansvariga åtminstone kände sig förpliktade att delta i en verklig dialog i den demokratiska offentligheten. Ett samtal där man trängde bakom retorikens dimbankar, bröt ner undanglidningarna, tankefelen och sofismerna och förde oss ner till konkretionen, till tänkandet,
bevekelsegrunderna och avvägningarna. Något är osunt i våra strukturer, tankestrukturerna inkluderade, och vi behöver sopa rent framför egen dörr innan vi basunerar ut vår regnbågsfärgade förträfflighet. Det finns all anledning att vara försiktigare med att ropa konspirationsteori och vetenskapsförnekare så fort folk inte talar enligt manus. Och ibland är kontentan av en konspirationsteori just bara det som Hans-Gunnar Axberger själv påpekar i en intervju i Fokus, när han misströstar om att någon instans kommer att ta sig an frågan. Jag tror lite cyniskt uttryckt att rättsväsendet håller ihop här. Att man håller ihop i skrået och eliterna brukar vara en hörnsten i det konspirativa bygget. Vad gör vi när det stämmer? Kan ni förstå att jag verkligen kände att Lena var helt rätt person att dela mina framsteg med och få min utredning kritiskt granskad av? Jag fortsatte sedan att dela min utredning i de 9 versioner jag regelbundet släppte och efterfrågade hela tiden granskning och kritik i någon form för jag lyfte fram. Det är lite intressant att läsa uppgifterna jag delgav Lena, eftersom de väcker minnen kring hur utredningsarbetet utvecklades. Redan i april 2022 lyfte jag fram hur viktigt Jerker Söderbloms PM var för utredningsarbetet, apropå det vi lyfte fram i några avsnitt sedan. Vid den här tidpunkten släppte jag i princip en ny version av utredningen varje månad, men fick egentligen aldrig någon återkoppling. Lena var upptagen med annat, och självkritiskt borde jag kanske ha förstått något redan då. Vidare erbjöd jag möjligheten, om vi kunde utreda något ihop. Jag frågade även, utan framgång, om Lena kunde hjälpa till att tipsa om någon mer redaktionell assistans förlagsmässigt, baserat på mina amatörmässiga begränsade språkliga formuleringar. Någon månad senare i diskussionerna så fick jag dock mycket bra feedback och det blev ännu en gång tydligt att vi delade den viktiga centrala delen i vem det egentligen var som paret Palme träffade vid reklampelaren. Jakten var verkligen igång. Redan i juli 2022 så redogjorde jag för den grekiska haren, som jag menade var förutsättningen för mordet och hade en koppling till Kreta där paret firat semester i september 85. Men det var inte förrän i november 2022 som poletten trillade ner ordentligt och Lena var en av de första personerna som fick ta del av mitt verkliga avgörande fynd om vem grannmannen och mötesmannen var. Lena var en av de första som fick matchningen mellan Theo och grannvittnet Wennerlings skiss. Kan dela med mig av att jag fortfarande får ståpäls så fort jag tänker på i vilken stund insikten om Theo föll på plats. Det intressanta med dessa belägg är alltså att jag i flera månader visste att det var en grekisk man jag sökte. Men det var inte förrän klippet hos Rosa mannen kom ut under 2022 som jag senare på hösten hade möjlighet att hitta honom med rätt information. Det ska också tilläggas att under 2022 så släpper alltså Lena sin bok Koryferna om Palmemordet som hon släppte som en roman där personer skulle motsvara verkliga personer i viss utsträckning. Lena var alltså upptagen med en bok om Palmemordet samtidigt som jag delade mina avslöjanden och framsteg med henne. En bok hon sedan hela hösten 2022 åkte runt och sålde in i många sammanhang. När jag så fortsatte utreda och till och med började med YouTube vid årsskiftet så hade vi någon sporadisk kontakt i början av 2023 innan kontakten upphörde totalt och jag fick aldrig mer några svar på mina frågor, funderingar eller fortsatta diskussioner om detaljer. Det är precis det här som man måste försöka förstå. Lena har alltså i minst 12 år letat efter vem det var som paret Palme träffade vid reklampelaren. Det som hon så tydligt lyfter fram när hon menar att många vittnen måste ha fel om Lisbeth ska ha rätt. När så Lena får reda på vem mannen är och jag hittar det, så upphör alltså kontakten från Lenas sida ett tag därefter. Jag får inte längre något svar och man hör knappt något om Lena och Palmemordet efter det. Man kan ju dra en slutsats om att det skulle störa hennes bokförsäljning om något nytt revolutionerande kom ut som inte passar in. Eller var det kanske så att hon redan från början bara var ännu en i raden som redan visste och bara ville parasitera på det lönsamma Palmemordet? Var det så att intelligenta och språkduktiga Lena bara hade låtsas intresserat sig för det som jag lyfte fram? Som snabbgranskade och ställde några intressanta frågor under resans gång bara för att hålla mig upptagen och att det aldrig var meningen att få någon granskande hjälp?
eller att det inte var så viktigt med sanningen som hon gett sken av, nu när en grymt stor pusselbit ändå fanns framme. Gissa om jag hade många funderingar i huvudet. Försöker man hitta något på vad Lena har gjort i anslutning till Palmemordet, sedan hon slutade svara på mina kontaktförsök, så hittar man bland annat en artikel i DN sommaren 2024 om böcker som handlar om nationaltraumat. Hur släktingen till Lars Krantz, den nyttiga idioten från Bokmässan, som inte har några som helst problem att hänga ut sin avlidna anhörige som åtlöje inför befolkningen, är en del i det hela med sin släppta bok i februari samma år. Även Jon Jordås kommande bok ska få sin införsäljning och framtida uppbackning av Klägget, helt i den svenska hjärntvättande PR-andan. Men även Lena Andersson ställer såklart upp på att berätta om sin bok och även de detaljer som hon tycker fortfarande är anmärkningsvärda. Helt utan att faktiskt ens lyfta fram att mannen som hon sökt i så många år nu har blivit identifierad av mig. Vi läser från artikeln. Snart 40 år efter mordet på statsminister Olof Palme flödar det ut romaner om nationaltraumat. Vad bottnar den litterära lockelsen i? Boklördag möter Clara Krantz och Lena Andersson, två författare som använt mordgåtan som fond i skrivandet. Presskonferensen blev upptakten till bokskrivandet, både för Clara Krantz och Lena Andersson. Men privatspanaren i Andersson vaknade redan 2011 i samband med 25-årsminnet. Hon satt klistrad vid Sveriges Radio, som ägnade hela dagen åt mordet. Känslan var att de tänkte, nu gör vi det här ordentligt en sista gång. Tvärtom blev det en sorts nystart. Lena Andersson försökte förstå varför så många vittnesmål talade emot Lisbeth Palmes. Fascinationen steg febrigt. Hon gick Sveavägen upp och ner med tidtagarur. Och testade även att springa från mordplatsen, in på Tunnelgatan och upp för de 89 trappstegen till Brunkebergsåsen, mördarens misstänkta flyktväg. Lena Andersson skrattar till. Av det förstod jag att man måste vara ganska vältränad för att klara det. I koryferna kallas Olof Palme för Carl Stjärne, spaningsledaren Hans Holmér för Rolf Utterström. Genom fiktionen kan vi få syn på nya saker. Jag skriver om en mörkläggning, till exempel. Det ger bättre svar om man gör det allmänt, snarare än specifikt. Det är en viktig poäng med fiktion. Tydligt med en engagerad Lena som till och med springer i trapporna. Som återigen lyfter fram diskrepansen mellan vittnen och Lisbeths utsagor. Men det allra värsta som jag överhuvudtaget hittar kommer senare i texten, när Lena till slut lyfter fram vad hon nu förstår ligger bakom mörkläggningen. Att det är precis det som jag har lyft fram hela tiden. Att det var två händelser som skett samtidigt och behövde hanteras. I den stunden hade i alla fall det varit något så när hederligt att i alla fall nämna uppgifter från någon som har delat otroligt många avslöjanden under en period med henne. Eller i alla fall nämnt personen som hon i över ett decennium har letat efter. Men Lena väljer istället att referera till Leif G.W. Perssons bok Grisfesten. Vi läser om Lena och hennes insikter i Palmemordsgrävandet. Lena Andersson har även avhandlat mordet i romanen Sveas son, samt i essäer och tidningskrönikor. I den nya artikelsamlingen Människan under renovering finns ännu en text på temat. Den bästa roman som enligt henne har skrivits om händelsen kom ut 1978 till 8 år före mordet. I Grisfesten synliggör Leif G.W. Persson skickligt en struktur som jag tror låg till grund för mordet. Det vill säga, hur man för att dölja en sak måste dölja något annat. Sedan skenar händelseförloppet. I en recension av koryferna i Svenska Dagbladet löd rubriken: Varför är Lena Andersson så besatt av Palme? Det är tyvärr en tendens i det offentliga samtalet att man hellre sätter psykiska diagnoser än diskuterar i sak. Jag är inte ett dugg besatt, men djupt intresserad av mordet på statsministern eftersom det inte är löst. Det skapar en oro och oförlösthet som inte är sund för ett samhälle. En sorts katastrof är det.
Det är alltså osunt med ett olöst svensk statsministermord. En katastrof. Men Lena har inga problem att undanhålla uppgifter som skulle kunna förklara mycket mer av vad som faktiskt har hänt. Hon som trots allt har en möjlighet och ett rykte av att kunna göra det i andra sammanhang. Så inte nog med att Lena bara lägger locket på efter alla års grävande själv. Inte ens nämner ett knist om all värdefull information som jag delgivit henne under flera månaders tid. Ingenting om att hon nu vet vem det är hon själv och andra har sökt under så många år. Hon väljer alltså att citera den största Palmemordsmörkläggaren av dem alla. G.W. Persson, som förklaring på att hon nu vet mycket mer. G.W. som jag i hela min utredning sakligt och konkret argumenterat för hur avsiktligt fel han har i de uppgifter från mordkvällen som han redogör för i så många olika sammanhang. Hur han varit en kontrollerande programledare i TV3 och knappt lät Gösta Söderström, Sven Ahner, Kari Putiainen komma till tals i, med alla sina relevanta framgrävda argument. Kan ni förstå hur det känns då? När man verkligen får en knop i veckan i ryggen i att inte ens refereras eller uppmärksammas och att det till och med känns som att kniven vrids om när hon nu hänvisar till GW för att ha visat henne ljuset. Så nu när någon nyligen uppmanade mig att kontakta någon journalist för att få hjälp med att nå ut med mina avslöjanden, så tänkte jag att jag måste berätta om denna del i mitt utredningsarbete för att folk verkligen ska förstå vad jag redan gått igenom. Att jag har ansträngt mig. Att jag har haft hopp om att få hjälp. Den här artikeln visar istället på hur många som är villiga att göra reklam för sina parasiterande böcker, fast flertalet av dem är helt på det klara med att det som de skriver inte har med sanningen att göra, eller är kraftigt vinklat för att sälja, eller fortsätta sälja i den parasiterande mörkläggningens tjänst. Och det sjuka är att i bilderna i artikeln ligger en bok överallt som har Klara, Lena och Jon Jordås bilder på baksidan. Vad tror ni det vinklade meddelandet till alla läsare är då? Att det är det här gänget som kommer att brösta mörkläggningen framöver, men att de nu säljs in via DN. Och att det via en fiktiv bok från artikelförfattaren som hela artikeln ska säljas in som, att det nu är upp till hemsnickrade narrativ och propagandacirkusen via kläggmedia som ska behandla Palmemordet. Det är så fruktansvärt smutsigt parasiterande på denna tragiska händelse och ingen verkar ens vilja vara intresserad av att föra fram sanningen, även om de vet om den. Även om de har möjlighet. Inte heller någon som ärligt rannsakar sig själva och säger att de har haft fel tidigare. Och för att ännu en gång folkbilda om hur fruktansvärt naiva eller medvetet aktivistiska personer är, så ska nu ännu en skendebatt dras igång om GW och nedläggningen av programmet Veckan. Om det är överhuvudtaget någon som tror på dessa lögner om att det var vad GW sa eller varför han har blivit förd bakom ljuset, samtidigt som han suttit i statstelevisionen och TV4 under alla år för att kontrollera och kommentera allt som dyker upp om Palmemordet. Jag kan bara känna sorg för hur minneshålade guldfiskminnesbefolkningen är när det kommer till vilken sida om mörkläggningsskiljelinjen som GW befinner sig på. Allt ser bara ut som ett försök att vittvätta GW för att sedan försöka vittvätta statsmedia i den omvandlingen som nu sker. Det är därför som den nya regeringen inte ens rörde finansieringen och överallt hyllar en dominant statsmedia, trots hur de blir behandlade när de väl är där. Så vad handlar det här om, tänker ni? Har inte Lena en plattform att nå ut med nästan precis vad hon vill? Har inte hon stuckit ut hakan tidigare själv och lyckats med att stöta sig med det övriga klägget? Är inte det en del av hennes intellektuella framtoning i hennes böcker och ledare i tidningen? Eller är det till och med en demonstration i att visa att hon ställer sig på GW:s sida? Mot alla konspirationer som hon tidigare tyckte man skulle lyssna på, samtidigt som man sökte sanningen. Följer Lena det som Inga-Britt Ahlenius gjorde efter att ignorerat mina uppgifter hon tyckte var mycket intressanta och dyker upp med Borgnäs på Palmemordskonferensen? Det var såklart en stor del i att jag var glad att få kontakt med Lena, inte bara för att jag kunde få hjälp med att granska mitt arbete, utan även en möjlighet till att saker verkligen uppmärksammades när väl Lena förstod att det vi delade hade fått sina svar. Kan även tillägga att det funnits andra gemensamma aspekter som möjligen bidragit till att vi har haft en samstämmig utgångspunkt i syn på människor och värderingar
Och Lena är en av de få som faktiskt har berömt och rosat användningen av vittnespsykologisk kunskap för att utreda i materialet. Så här står man, med en kniv i ryggen och ett totalt ignorerande och total avsaknad av välbehövlig ljusläggande uppmärksamhet. Det som också är både stötande, men rimligen är mycket relevant, är att Lena är sedan länge knuten till Svenska Dagbladet, som sedan en bra tid tillbaka är det största propagandaorganet för desinformation runt Palmemordet. Ni vet dit ett helt gäng gamla statsmediaprofiler har hamnat för att hamra in ännu en oskyldig svensk syndabock för mordet. Hur förklarar Lena det med vad hon menar hände på mordkvällen? Hade Christer A. någon roll i Lenas bok Koryferna? Var det Christer A. som pratade med paret Palme vid reklampelaren? Vad pratade då om? Aktieskatten. Varför skulle inte Lisbeth berätta det, istället för att peka ut en blandmissbrukare från Sollentuna flera år senare, menar Lena. Men Lena verkar bara finna sig i det. Hon verkar ju ha fått sina svar och det visade sig inte alls vara så viktigt att sanningen kom fram. Svenska Dagbladet har hon fortfarande förtroende för. Är det för att fortsätta parasitera själv och sälja egna böcker? Det är ju inte så att hon har slutat sälja sin bok. Dementerat att hon nu vet mer om mordet, som gör att boken är irrelevant och hon kan inte längre stå för den. Skulle man inte kunna tänka sig att det var en väg om man är ärlig och rak med sina intentioner om att sanningen behöver komma fram, att man faktiskt drar tillbaka något man vet inte längre stämmer eller inte är relevant? Är det ett moraliskt dilemma som ingen författare gärna vill diskutera offentligt? Det kanske är en av fördelarna med det digitala, när man bara kan plocka bort eller redigera om material man inte längre vill ska finnas framme för att det är så avslöjande för ens agenda. Som en viss PR-laki som redigerar bort meningar i flera år gamla videos som motsäger den nya propagandaagendan. Visst är det något riktigt sjukt som händer i vårt samhälle. Och när inte ens en person som Lena Andersson kan rakryggad ta itu med det stora öppna svenska såret, så förstår ni hur illa det är ställt med vårt land. Och jag hoppas att möjligheterna att lyfta på locket till denna mörkläggning nu finns att hämta utomlands. Och när vi nu ändå är inne på Svenska Dagbladet så kommer jag nu ta mig friheten att spekulera kring vad allt det här kan handla om. Bakgrunden är nämligen att Svenska Dagbladet får anses som en moderat tidning, och tittar man på den bevakning som skedde efter Palmemordet så visade det sig att Svenska Dagbladet knappt hade någon unik framgrävd information, utan det handlade bara om att kort rapportera vad de andra tidningarna redan rapporterat om. För mig tyder detta på att det helt enkelt var så att sossarna, Palmeskenutredningen, använde sig av deras egna propagandakanaler med statstelevisionen i spetsen. Det skulle också kunna tyda på att Moderaterna inte var införstådda med allt som hänt den första tiden efter mordet. Även om den lönsamma vapenexporten var legitimerad av båda sidor. Men sedan förra valet har några smygande förändringar skett i det politiska landskapet, och när nu statsmedia gör sig av med alla äldre mörkläggande resurser som skriver sista böcker om Palmemordet, så hamnar alltså alla dessa hos Moderaternas propagandaorgan SvD. Med hela statsradio-sagotillverkningsentouraget på lönelistan. Eller är det trots allt Wallenberg som sponsrar den fortsatta mörkläggningen av Palmemordet via de fortsatta vapenförsäljningarna? Men som vi också snuddade på i förra avsnittet, så är det märkligt att Sverigedemokrater inte lyfter fram Arnold Sundqvists berättelse för att försöka konsumentupplysa om hur Palme och sossarna styrde Sverige i samband med mordet. Har de inga egna så kallade journalister som kan gräva vidare i Arnolds uppgifter? Eller några de kan tipsa? Eller finns det inga verkliga journalister i detta land längre? Har de dött ut? Det är en total, mycket talande, avslöjande tystnad för vad man egentligen vet. Och när man till och med tystar Dick Eriksson när han blir en del i partiet, så måste man ju börja spekulera i vad som egentligen pågår. Speciellt som varken Moderaterna eller högljudda Sverigedemokrater vill göra något drastiskt med statsmedias enorma skattpåse med pengar och försvarar att det behövs till varje pris, trots att de blir så fulinramade i varje program de deltar i.
Då kommer jag försöka sträcka ut hakan och ställa några frågor som snurrar i mitt huvud och som jag hoppas vi får svar på någon dag i framtiden. Är det så att Sverigedemokraterna har full koll på vad som har hänt vid Palmemordet, men att de väljer att vara tysta om det? Är det en del i varför de behandlades som pesten under många år och blev anklagade som säkerhetsrisk och ett hot mot demokratin? Är det så att Sverigedemokraterna var tvungna, som en del i Tidösamarbetet, att hålla tyst om mörkläggningen under dessa 4 år? För att Moderaterna ska försöka rensa upp i de egna tidigare inblandningarna i det. Är det därför som Moderaternas propagandaorgan nu gör allt för att hjärntvätta hela befolkningen? För om SD väl kommer in i regeringen finns risken att de inte håller tyst längre. Nu kan just det skylla på att de inte sitter i regeringen och inte kan påverka, som alibi och bortförklaring. Eller är det så att SD ställer upp på den fortsatta eviga mörkläggningen för att tillgodose Wallenberg och Sveriges ekonomi, nu när de jagar den stora upprustningspengasäcken i EU med sin rysskräckpropaganda? Är det så att det är Åkessons framputtade möjliga efterträdare i Vinge, som namnmässigt har en koppling till Palmemordet och en tidigare Säpo-chef, är den som kommer stå för någon form av anpassning till den verkliga historien kring mordet? Eller är det bara ett hot som sedan kommer användas för att fortsätta mörklägga och rädda landet? Är det inte längre då intressant att fortsätta skydda befolkningen i landet från framtida urspårade regeringar som kan fortsätta utsätta Sverige för säkerhetshot och att vi blir indragna i konflikter utan att befolkningen förstår varför? Eller handlar det om att ska det vara ett rumsrent svensk politiskt parti så måste den smutsiga vapenexporten få fortsätta? Alla måste anpassa sig till att bli Wallenbergklanens mörkläggande lakejer. Är det då du ger den mörkläggande säkerhetspolisen i landet mandat att hålla tillbaka antalet visningar och spridandet av avslöjande information på en YouTube-kanal? Är det som man ignorerar, stämplar bort kritiska röster och försöker trötta ut de som bara vill lyfta fram en granskning och alternativ beskrivning av ett rimligt händelseförlopp upp för diskussion i det allmänna samtalet? Vad säger de här om den demokrati vi påstår att vi har? Har vi en befolkning som får göra insiktsfulla val var 4:e år? Är det här verkligen något man vågar chansa och hoppas på? Eller ska man försöka göra vad man kan ändå, utanför Sveriges gränser? Vågar man verkligen riskera ett förlustval nästa år? Eller att Moderaterna går ihop med sossarna och sedan dödar alla möjligheter att nå ut? Ska man hellre satsa sin röst på de petade Sverigedemokrater som mer fortsätter i sanningssökarspåret, som Widning och Richthoff? Eller är det bättre att hoppas på att Trump är den som ställer världen till rätta, nu när den svenska krigshetsande globalismvapenexporten verkar skina igenom allt som denna högerregering verkar ha sitt fokus på? När vi får reda på sanningen om Sverige som den inofficiella 17:e NATO-medlemmen? Vad som egentligen låg bakom kriget i Ukraina eller konflikten i Gaza? Eller de flesta krig i världen som provocerats fram eller har ljugits om i flera decennier? Eller är det så att våra politiska företrädare nu fortsätter lägga locket på och ska försöka rida ut den tillfälliga Trump-perioden som allt verkar likna i media? Problemet med att vänta och se är att det fortfarande finns människor i livet som kan berätta, bekräfta, dementera uppgifter runt Palmemordet. Men de försvinner varje år. Nyligen försvann vittnet Nieminen, som jag tror hade mått bra av att få berätta om vad hon var med om i samband med mordet och turerna med hennes sällskap, som vi har grävt upp fakta kring. Hur hon råkade ut för saker genom åren i form av hot och märkliga händelser. Att hon tog jobb på båtar för att komma ifrån Palmemordet. Helt enkelt hur hennes liv har påverkats av mörkläggningen. Alla har ju inte fått skriva en bok som Anna Hage fått göra. Så fundera på om vi lever i en demokrati, när alla personer tystas av skäl som de själva får redogöra för. Vilket land är Sverige egentligen? Är det här det pris det tidigare ekonomiskt välmående landet och den trygga befolkningen bara får acceptera? För att eliten i etablissemanget inte tror att vi kan hantera sanningen, eller är det ett bekvämt sätt att intala sig själv för att behålla den sjuka politiska sektens styre i landet? Att det är en del av uppdraget svenska politiker har och att det inte går att ändra på.
Hoppas att någon kan hjälpa mig att reda ut dessa frågetecken framöver. Och var går egentligen den moraliska gränsen för att medvetet sprida lögner och parasitera på ett svenskt olöst statsministermord? Eller fortsätta sprida när väl sanningen kommer fram? Var går gränsen för att man moraliskt behöver ta avstånd från tidigare uppfattningar även om de varit okunnigt framlyftna? När ska man dra tillbaka sina böcker för att man insett hur felaktiga och vilseledande de är? Kanske återbetalar alla de som blivit bedragna av tidigare lögner och påhitt. Så man inte parasiterar och bedrar personer i onödan. Att man tänker sig för och att det finns det framtida pris för att sprida felaktig information om man har tjänat pengar på det. Eller bryr man sig inte alls? Det kanske helt plötsligt bara blir en åsikt, ett inlägg i debatten eller ett jobb. Nu är det visst bara att vända blad och gå vidare till annat. Nu när Lena vet det jobbiga som behöver komma fram, då var det inte längre så viktigt att andra fick reda på det. Här verkar i alla fall vi skilja oss åt. Och frågan är om inte det är dessa avvägningar som avgör på vilken sida om etablissemangsskiljelinjen personer befinner sig på. Var skillnaden går i moraliska avvägningar. Vilka personer som låter ekonomiska incitament styra. Vilka personer som anser sig vara för mer än andra. Vilka personer som går att tystas. Vilka personer och partier som väljer att vara tysta, möjligen av politisk strategi, när det samtidigt hängs ut 9 ensamma svenska galningar som gärningsmän och de bara sitter tysta på läktaren och tittar på. Är man tyst delaktig då? Bidragande. Vart går gränsen? Antar att det bara handlar om att tills vidare känna sig blåst och försöka lirka ut kniven, slicka såren och lägga en ny obehaglig erfarenhet till mängden av tungköpta livserfarenheter. Vill i alla fall att fler skulle förstå hur det varit att utreda bland alla mörkläggare och de som vänt en ryggen under resans gång. Vi vet ju redan att Lena skrivit förordet i Borgnäs bok och hur Borgnäs ser till att lyfta in alla påkomna personer under sina vingar. Det vill bara vänta sig att Lena snart står och håller någon föreläsning på nästa års Palmemordskonferens och sedan får en medalj av kungen för vad de går med på när de överger hela sin själ och moraliska kompass i mörkläggningens spår. Man kan ju fundera på om det är SvD eller Wallenberg som betalar Borgnäs nu för tiden tro. Eller är det skattepengar eller icke frivilliga licensavgifter som tidigare? Som en avslutande inramning i detta avsnitt, nu när jag gräver i äldre material och insatser som har genererats under utredningstiden, så kan jag lika gärna berätta om alla andra jag försökte få kontakt med tidigt. Jag har listor med ett 100-tals mejladresser till journalister, politiska företrädare även från ungdomsförbunden och alla som jag hittat varit inblandade eller intresserade av Palmemordet. Även de flesta tillgängliga mejladresser som jag hittat hos olika mediehus, tidningssiter och vanliga dödliga. Jag ville verkligen ge alla en möjlighet att ansaka sig själva och vad de hade för roll i livet. Nu vet jag inte hur många av dessa som kommit fram eller blivit stoppade på vägen, men ofta fick jag ötosvar när folk var på semester eller föräldralediga. Det var något jag redan började med 2021 och 2022, och min möjligen naiva värld, så kan mitt mejlande och informerande och förespråkande av verkliga avslöjande uppgifter och uppmaningen att just rösta på Sverigedemokraterna i förra valet har spelat en skillnad i hur valresultatet gick. Oavsett om jag idag kanske undrar vart de egentligen har hamnat i debatten. Minns även att när förhandlingarna runt samarbetet drog ut på tiden, innan regeringen bildades, så tänkte jag att Palmemordets fortsatta mörkläggande var en av de delar som var knepigare att förhandla om och hantera. Är självklart öppen för konkreta argument som talar mot min naiva inställning, men med tanke på hur tonen i de flesta Palmemordsforum har förändrats genom åren, så är jag övertygad om att många poletter har trillat ner hos många andra sanningssökare under åren. Men hur alla dessa medvetna personer bara accepterar att ännu en helt oskyldig syndabock pekas ut och bara sitter tysta och tittar på medan det pågår, övergår mitt förstånd. Antar att vi är skapta och uppfostrade olika. Oavsett.
för att även lyfta in hur mycket jag har försökt lyfta fram det jag hittat i ljuset. Både att ringa och prata med vittnen, som jag redogjort för, har resulterat i en mycket blandad skara reaktioner. Förutom det så har jag också vänt mig direkt till de oskyldigt drabbade. En av dessa som jag tyckte otroligt mycket synd om var vapenhandlarens dotter Ulrika, den som offentligt i alla fall försökte slåss för Engströms oskuld och samtidigt lyfta fram hur Engströms exfru blev behandlad i det fruktansvärda utpekandet under 2020. Det gjorde mig ännu en gång riktigt ledsen och helt bedrövad att läsa en artikel nyligen från Ulrika där hon berättade hur Engströms exfru haft det de senaste åren innan hon gick bort förra året. För Engströms exfru blev utpekandet ett hårt slag. Det säger Ulrika Glaser Ridberg, vars föräldrar var goda vänner med paret. Hon var som ett jagat djur, satt längst in i lägenheten och var rädd när pressen stod utanför. Hon tyckte att det var så absurt. Och hon misstänkliggjordes ju också. Hon avled i fjol och jag tror att hon mådde dåligt över det här hela sin sista tid. Fy fan för alla som varit delaktiga i att en helt oskyldig människa och hennes före detta man utsattes för detta rena rätts- och mediaövergrepp. Alla dessa personer måste skämmas för vad de har varit delaktiga i och i detta sista sammanhang vill jag i alla fall lyfta fram att jag bara drygt en månad efter att jag började gräva i denna utredning och redan förstod vad Engström hade haft för sig, ringde Ulrikas nummer och pratade med hennes man och sedan skickade över det jag hittat om Engström. Så här skrev jag alltså redan i ett mejl till Ulrika den 8 december 2021. Hej Ulrika. Jag pratade nyss med Johan om att jag ville skicka över information om Stig Engström till dig. Som jag nämnde till Johan har utpekandet av Stig Engström som Palmemördaren påverkat mig enormt då jag länge varit övertygad om att han är oskyldig. Jag har själv kommit fram till flera teorier om vad som egentligen har hänt och som jag menar senare har bekräftats med vidare forskning. Jag menar till och med att Stig var en hjälte som såg till att polisen var snabbt på plats på mordnatten. Jag bifogar en fil med hela mitt resonemang, tillvägagångssätt och referenser som styrker detta. Ni gör vad ni vill med detta, men jag vill i alla fall att ni skulle få möjlighet att lägga det pussel som jag själv gjort och som känns mycket mer i linje med verkligheten än den mediala bilden av Stig och hela utredningen. Många varma hälsningar från en som hatar att man hänger ut oskyldiga utan möjlighet att försvara sig. Jag hoppas verkligen att ingen missar detta viktiga. Det var alltså snart 3,5 år sedan som jag ringde och skickade detta meddelande till de drabbade. Drygt en månad efter att Stig Engström och hans anhöriga blivit uthängda i den Netflix-serie som var det provocerande startskottet för mitt utredande. Hoppas alla också förstår hur säker jag har varit på Engströms varande på mordnatten och hans totala oskuld i alla utpekanden och hans egentliga hjälteinsats. Hoppas också detta ger en viss förståelse för vem jag är som person när andra oskyldiga drabbas. Vad som är min uppfattning om vad som är rätt och fel. Hade jag kunnat gjort det på något annat sätt redan då? Möjligen. Men vad? Fundera gärna själv på vad du hade gjort och har bidragit med runt det här arbetet, för de som följt det. En dryg månad senare skickade jag en ny version till Ulrika, som svarade att hon då låg nerbäddad i covid-19 och skulle läsa och återkomma. Hoppas fler förstår hur provocerande det blir nu när en alldeles för sen Montreal helt plötsligt, lägligt minneshållande ska frikänna en person som aldrig ens varit föremål för verkliga misstankar, om man bara förklarar vad han faktiskt gjorde på mordkvällen och varför. Men det är inte en massa mörkläggande domare i Lund intresserade av. Det intresset har bara alla de mörkläggare som hittar på 15 punkter som ska hålla kvar Engström i hans lögner på mordplatsen, bara för att upprätthålla de officiella lögnerna om vart gärningsmannen Anthony White egentligen tog vägen efter skotten och den smidiga pantermarschen in på Tunnelgatan, när han tog vänster in på Luntmakargatan norrut, bakom ryggen på vittnet Jeppsson. Allt det här vi tjatat om och som aldrig kommer att ändra sig. Hoppas alla kan förstå att jag så fort jag förstod och fick en möjlighet grävde fram uppgifter och försökte kontakta drabbade som vapenhandlarens dotter och via henne Engströms exfru för att tipsa om Engströms verkliga varande och agerande på mordkvällen när det trots allt var precis där jag började gräva en dryg månad innan.
när jag vägrade köpa den uppenbart övervinklade serien om honom på Netflix. Så hela denna utredningen kanske rundas av på ett konklusivt sätt. Nu när jag delar med mig av hur jag så tidigt agerade för det goda och de drabbade av denna tragiska mörkläggning av ett svenskt statsministermord. Hoppas nu att alla förstår att många av de avgörande uppgifterna om att Palme dog som privatperson får sin förklaring. Hur Anthony White sätts i Säpos lokaler efter mordet, men skenutredningen som tvingas ner till Sydafrika kokar ihop lögner om att han aldrig varit i Sverige. Att de många citaten har varit avgörande för att beskriva hur omvälvande mordet och mörkläggningen varit. Och att de detaljerade och skarpa hoten som Gillberg, Martninger och även Palme fick innehöll de verkliga ledtrådarna om vad allt det här handlade om egentligen. Att det var en engångsföreteelse. Att alla skulle släppa det för att Sverige skulle få fortsätta vara ett rikt land. Att om sanningen kommer fram så kommer förtroendet för det svenska rättssystemet att förstöras i 100 år. Kan alla nu se att det vi har lyft fram helt rimligt motsvarar precis de här hoten? Det är därför som jag kan konstatera både att denna utredning är helt rätt ute och att de stora avslöjanden vi gjort ligger mycket närmare verkligheten än vad någon annan avslöjat tidigare. Men för att i alla fall avsluta i en positiv och inspirerande ton så är det precis det här som nu händer i USA. Även personer där som har en stabil plattform gör allt för att gräva i de tidigare lögnerna vi har blivit presenterade med under flera decennier. Helt fruktansvärda avslöjanden kommer att komma fram framöver. Men då är min fulla övertygelse att både jag och de som följt denna kanal finns bland de allra bäst förberedda på vad som ska komma. Förstår man mer om hur MK Ultra och Operation Mockning Bid och har lyssnat på många av de modiga visselblåsare som vågat sticka ut hakan genom åren och verkligen förstår vad de menar mellan raderna, så är jag helt övertygad om att vi kommer att vara de bäst lämpade att hantera avslöjandena framöver. Och när det gäller Palmemordet så måste ni vara vaccinerade från alla nya sjuka påhitt, narrativ och utpekanden som kommer framöver. Hoppas också att kunna dela den otroliga känslan att vara helt fri igen efter dryga 3 års grävande där ingen längre kommer att kunna tysta med smutsiga anklagande stämplingar som privatspanare, konspirationsteoretiker, kvinnohatare, antietablissemangsextremist eller rasist. Just nu ser jag bara en fortsatt total mörkläggning av Palmemordet för befolkningen med den helt okritiserade utpekande kampanjen som hela klägget bedriver. Inget tyder på att statsmedia kommer att få krypa till korset för vad de var med och bidrog till redan under mordnatten och dagarna efter, när de skulle locka in oskyldiga vittnen in i Palmeskenutredningens mörkläggande gap. Allt tyder på att det svenska etablissemanget kommer att fortsätta skydda sanningen och Wallenbergs pengar in i den svenska statskassan. Så vi som vill annat behöver organisera oss i en verklig gräsrotsrörelse och få nödvändig hjälp utifrån Sverige, men framför allt utifrån kommunistiska EU. Stort tack till alla som följt, kommenterat sakligt och utvecklande. Och de som uppmuntrat och stöttat. Ni vet vilka ni är och många har varit omnämnda i de sammanhang ni bidragit med.